Det här är Ejeborg för en minut sedan. Cold morning here in Creekside, in the mix zone. In the mix zone. Mats Dahlberg. Detta är Kristi Jonasson och det är surströmmingsderby. Modo mot Timrå, och vi har spelat 4 minuter i första perioden. Det är 5555 personer. Bra publiksiffra som tittar på den här matchen. Och sen så har det varit riktig Pamela Andersson hockey. Två rejäla toppar och sen en djup svacka i mitten. Och sen, men vi, han brukar alltid köra någon sån också. Modo. Nu kopplar han ur sig. Vänta, en gång till, André. Ja, men, visst brukar han lägga till något så här. Modo. Modo. Peter Forsberg, pucken i mittzonen. Mycket bra fart med skridskorna. Ja. Han finns inte med oss längre. Han jobbar på en annan kanal. Vad menar du då? Hej Peter, det var ett tag sedan. Trevligt att träffa. God morgon, detta är Creekside. Idag har vi kombination. Silvan Subingen kommer vinna. Pernilla, vad tror du? Helt riktigt, men Peter, jag tror ju back to Sweden to Idol. I studion är det första försöket för Forsberg. 30 sekunder kvar i en VM-final i handboll mellan Sverige och Tyskland. Vad säger Benga Johansson i timeouten? Gubbar, nu ut och kötta ordentligt, bara ta ryssen. Och hur skulle Stefan Edberg reagera då? Ja, givetvis, det är precis som du säger. Jag tycker att det är väldigt roligt att titta på det här idag. Man skulle kunna tro att det nästan var smash och volley, men det är Skåvälli. Nej, det är Whistler. Väldigt roligt med tennis och alpin skidåkning. Hur låter Edberg när han blir glad då? Han lär ju ha sagt, jo men det efter att i Matt Strandberg i Radiosporten gjorde en intervju med honom i Wimbledon när han skulle beskriva sin känsla efter att ha vunnit den första Wimbledon-titeln, så var det så här att jag är jätteglad, jag är så glad så jag tror jag spricker. Ja, Pernilla i studion, jag ska bara säga till dig att det är väldigt slagigt i banan idag. Ja. Och Björn Borg, han har varit med också någon gång. Ja. Det är roligt att vara här i Whistler. Framförallt tycker jag att det är kul. Ja, bra. Pelle Nyström. Vad sa du? Pelle Nyström. En dröm kan bli sann, kan bli verklig. Det blir den idag i Whistler. Men mer, kan du ge någon ny då som vi inte har kört redan? Grenemark har jag kört. Ja, men Bågen och Grenemark. Du var lite försiktig där. Är du rädd för Christer? Ja, men nej, jag inte. Nej, det är jag inte. Men han går iväg lite grann, så får, om han går lite grann där så dyker han upp. Ser ni det där borta? Där har ni Bosse Bildoktorn och så lite skärpa. Där är Bosse Bildoktorn. Och han jobbar för Schweizisk TV här. Man har ju undrat faktiskt vad han gjorde efter att det där programmet tog slut. Mm. Han kopplar kablar. Mm. Så att det där är Bosse Bildoktorn. Bra.